på er alla och välkommen hit till Grodan Klings sagostund. Pia heter jag och här är Grodan Kling. Och snart ska vi läsa en saga tillsammans. Men före det ska vi sjunga den där låten som heter Grodans lilla sagostund. Och ni får ju också leka och sjunga med där hemma. Hejsan alla vänner, kom nu med. När sagoboken öppnas får vi se vad som kan hända i sagornas land. Vilka som knyter förtrollade band. Kanske ser vi något eller någonting upp och ner. Något omöjligt blir möjligt, för i sagor kan allt ske. Sjunk ner i fåtöljen och ta en blund. Välkommen med på Grodans lilla sagostund. Ja, Grodan Kling. Ja, hej på er. Har du valt en saga för oss redan? Jo, det verkar vara en liten pojke som ska på torget och sälja sina grönsaker. Ja, så har ni hört om en sån saga? Junde kommer till stan. Saga från Västafrika. Ja, det ser ju spännande ut. Ja, eller hur? Ska vi börja läsa? Jo, gärna. I landet Akim levde det en gång en man som hette Junde. Han var en enkel bonde som aldrig hade tid eller pengar att resa någonstans. Han hade ofta hört talas om staden Accra och alla de underbara saker man kunde se där. En dag bestämde han sig för att faktiskt resa dit och sälja sina grönsaker där. Så Junde gav sig ut på den ganska långa vandringen. Ja, så det var en lång väg dit vad hette den där staden? Accra hette den. Ja. När han närmade sig Accra fick han se en boskapspojke som skötte en jättelik gjord kor. Vilken massa kor, utbrast Junde och frågade pojken. Vem äger alla dessa kor? Men pojken förstod inte Junde som bara talade akimspråket. Och pojken själv talade bara gaspråket. Minu, utbrast pojken, som på hans språk betydde jag förstår inte. Minu! Vilket otroligt rik man han måste vara, tänkte Junde och gick vidare. Inne i staden såg Junde syner han aldrig kunnat drömma om. Där han kom ifrån levde alla i enkla hyddor. Här i Accra fanns det stenhus som tornade upp sig mot himlen. Ett hus var pampigare än alla andra och Junde frågade en man på gatan. Vem bor i detta huset? Minu, svarade mannen. Minu igen, utbrast Junde. Han måste sannärligen vara förmögen. Så gick Junde ner till hamnen för att titta på hur man arbetade där. Fiskarna var i full gång med att bärga sin fångst och stora skepp från andra länder lastade av kryttor och tyger. Är det någon som äger alla dessa skepp? Frågade Junde fiskare. Minu, svarade fiskare. Ja, det kunde jag ju ha förstått, tänkte Junde. Med så många kor och ett så stort hus är förstås herr Minu en skicklig affärsman. Sedan styrde han stegen mot marknaden för att sälja sina grönsaker. Där var så mycket folk att Junde trodde att något särskilt var på gång. Finns det någon speciell anledning till att så många kommit till Accra? Frågade han en säljare. Minu, svarade säljare. Tänk så underbart att ha så många vänner, tänkte Junde.
Denne Minu måste vara en underbar människa. Nu kan man tro att det skulle vara svårt för Junde att sälja sina grönsaker eftersom ingen talade hans språk. Men på så stora marknader visade man bara med fingrarna hur mycket man ville ha betalt och vad folk ville ge. Snart hade han sålt alla han tagit med sig och återvände nöjd hemåt. I utkanten av staden mötte han en begravningsfölje med en massa gråtande människor. Ursäkta, frågade Junde försynt en kvinna. Vem är det som är dött? Minu, svarade hon snyftande. Så gräsligt, tänkte Junde dystert. Stackars herr Minu, trots all sin makt och alla sina pengar dog han till slut som en vanlig människa. Ja, så är det. Och under hela sin vandring hem sörde Junde den store Minu som så hastigt dött mitt i livets härlighet. No, men, den där Minu existerade inte ens, eller hur? Ja, så var det. Men så kan det hända när man pratar sådana språk som andra inte kan. Ja. No, men, det blev bra sist och slutligen i alla fall. Det blev det, eller hur? Ja. Akra. Mm. Jag skulle också vilja gå till Afrika någon gång. Ja. Kanske vi kan göra det någon gång. Men idag ska vi inte någonstans längre, eller hur? Jo, men på sommaren kan vi kanske gå och sälja mina grönsaker om det finns en torg var man kan sälja. Här också. Jo, när jag har odlat mina tomater och gurkor och såna. Nå ja, vi får ju se. Om det blir så mycket så att det räcker till att sälja så det kan vi säkert göra. Ja. Då skulle man få lite fickpengar också. Det skulle man nog få. Men hörni, tack för att ni kom hit i Grodan Klings sagostund. Så roligt att ni kom med. Och vi ses ju nästa gång. Och har ni några önskemål på sagor som ni skulle vilja läsa med oss? Eller finns det en visa som ni skulle vilja sjunga med oss? Så ni får gärna föreslå. Ni får messa oss på Facebook eller skicka e-post till grodan.kling@gmail.com. Eller nu får man också skicka brev till oss, eller hur? Ja, det skulle nog vara så roligt att få ett riktigt brev. Ja. Nå ja. Men vi ses nästa gång. Hej då! Hej då!